kyrkans topp satt turpen. Och nere vid kyrkans fot låg den lilla, lilla stan. Och i den lilla, lilla stan låg Villa Villekulla. Och i Villa Villekulla bodde Pippi Långstrump. Just nu var det ingen hemma, ingen mer än hästen. Pippi Långstrump har en mamma som är en ängel. Ja, Pippi hade förlorat henne när Pippi var väldigt liten. Och en pappa som är negerkung. Så det är kanske inte så underligt om hon inte är som andra barn. Hon har inte haft några föräldrar som uppfostrat henne. Men hon är världens starkaste flicka. Och ibland gör hon kanske vad andra barn inte får göra. Och säger vad andra barn inte bör säga. Men gjorde hon inte det, ja då vore hon ju inte Pippi Långstrump. Nu ska vi se här. Ja, jag skulle väl hälsa ordentligt förstås. Goddag, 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 goddag. Välkommen till skolan, lilla Pippi. Jag hoppas du ska trivas och att du kommer att lära dig riktigt mycket. Jaha, jag hoppas jag ska få jullov. Det är därför jag kommer hit. Rättvisa framför allt. Ja, om jag då först får veta vad du heter, ditt fullständiga namn, så ska jag skriva in dig i skolan. Det var en ormdemon, ni tror. 14 meter lång var han, hoppsan. Och varje dag så åt han upp 5 indier och 2 silo med i skola. Förresten, om du är så barnsligt förtjust i de där dumheterna, varför sätter du dig inte där i hörnet och räknar och låter oss vara i fred och leka kull? Nej. Hindrar ni ordningsmakten? Nej, jag bara spelar en bit för den. Nej, väg härifrån nu bara. Ja, jag ska absolut inte hindra någon människa. Trodde bara det kunde vara roligt för att lyssna på lite musik. För musik, förstår ni mina herrar? Musik. Musik. Så länge det varade måste jag medge. Vi kan väl göra om det någon annan gång.
Nu ska jag ut och handla ett tag. Beträffande det där med barnhemmet så anser vi saken vara klar. Jag stannar kvar i Villa Villekulla. Tjing, tjing! Brevbäraren. Vad du pratar konstigt. Det beror på att jag bara brevbärar på lediga stunder. Annars då? Annars så spelar jag. Spelar du? När du äter soppa då? Nej, jag spelar musik. Aj, aj. Ja, jag älskar musik. Jag spelar alltid. Mm. Och en dag kommer jag kanske in i hovkapellet. Och då ska du få fribiljetter ut av mig. Ja, vi ska se. Ja, de har ett brev från honom idag också. Tack. Ja, det är romantik ska du tro. Smått och gott. De hör till utrustningen. Här. Så, där har vi den. Så den här, har ni den? Ska se. Ja, visst har vi den. Ja då, varsågod Stig. Kan du hjälpa till? Varsågod. Jag stänger dörren så att damen kan njuta ostört. Ja. Här ska du få. För det är skräpet som jag slog sönder. Den har jag inte hört förut. Jag har en liten låt som jag vill sjunga. Den är så enkel och så vilsam för min tunga. Många ord som distraherar mig. Dess melodi jag skrev så som jag kände. Men det gick inte lika lätt med poesin. I det lejd, i det lad, i det li. I nästa vers ska jag berätta vad som hände. I det lejd, i det lad, i det li. I nästa vers ska jag berätta vad som hände. Jo, detta som var det sjunde. Det fick jag av en spar som sjöng så gott han kunde. Är jag dålig eller är jag tokig? Säg mig, va? Lugna ner er på Hector. Han påstod att det var hans lilla signatur. Jag köpte orden bums och ganska billig. En gammal vetebulle och en nypa salt. Didelej, didelå, det var allt. Och båda skrev vi på kontraktet mycket villig. Didelej, didelå, det var allt. Och båda skrev vi på
Här är det bäst man går innan man försvinner. Jag tror inte jag ska ha den här skivan. Nej. Har ni inte morslig Lulle? Jo då, med gosskör. 150 pojkar på en gång. Men var snälla, ta inte hit dem. Lova mig det. Ta inte hit dem. För här är redan så fullt. Jaså, jaha. Tack. Tänk vad Pippi var hygglig i alla fall som hjälpte oss. Skulle din pappa vara bort? Långstrump, idag är din stor dag i ditt liv. Jaså, varför det då? Du har fått brev. Nej tack, jag tror inte jag har några fler grammofonskivor. Du har fått brev från Afrika. Victualia, rullgardina, kryssmynta, Efraimsdott och Långstrump, mitt älskade barn. Jag skulle just säga vad du har vuxit. Jag förstod det, därför sa jag det först. Dussam, russam, kussam, bussam, dussam. Ja, det tycker jag också. Länge leve kapten Långstrump, han leve! Bra, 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 bra! Tack, tack, tack ska ni ha allesammans. Det var verkligen riktigt snällt. Han låter som en hel orkester, den där brevbäraren. Jaså, då är det väl bäst att han ställer sig främst och så går vi. Framåt, marsch! Men hör du, min kära unge, är du lika stark som du var förr, va? Men vad är det där för någonting då? Den där färgen ska vi nog ta och titta lite närmare på. Kom upp här så får vi titta på det nu. Ja. Nej, ingenting. Ingenting. Nej du, de har bra skokräm i Afrika. Det kan man inte skrapa bort inte. Ja, då får vi ge oss iväg då. Ja. Men skulle tjuven visa sig här, så alarmera omedelbart polisen. Lita på Villa Villekulla. Thank you.
hända. Jag hinner inte förklara nu. Det är bäst att vi kör innan det är för sent. Och så har jag bråttom. Vi har ska till Afrika idag. Friska på! Hör du, vad gör Pippi för någonting, Tammy? Sam icke hava spår. Pippi hava mycket geggamoja för sig. Geggamoja, vad är det för något? Sam icke veta. Sam aldrig veta, geggamoja. Kära barn, jag trodde att du hade tagit en omväg över Australien. Nej då, jag har bara varit nere i Oskarshamn och hämtat lite dagmask. Mm. Jag tänkte då kanske det är ont om dagmask i Afrika. Men hörru du, farsgubben, eftersom jag nu i alla fall ska bli prinsessa där nere, så tyckte jag det var lika bra att ta med sig en prins med en gång. Blom här, han är så gott som bror till mig. Och springer, gör han som en tusenfotad kamel. Jag fick ha både brandkåren och polisen till hjälp för att få tag på honom. Han var ute och sprang 5000 meter i morse. Springer de här också 5000 meter? Jag försöker Valle Theodor Karlsson, även kallad Dunder Karlsson. Ja, det är inte jag. Det är ju Blom det där, vet jag. Ja visst, just det. Det är Blom det här. Kumpanen Ville Fredrik Theodor Laban Blom har rätt att funnit oskyldig till delaktighet i inbrott och på denna grund frikänd. Frikänd, ja. Hurra! Jag ska skicka ett vykort från Hollywood! Adjö med landkrabbor. Nu åker jag med hoppetossa till Kurre-Kurre-Duttön. Tyst då! Skäm inte ut oss inför alla människor här. Min sam, var det inte ett vattenfall jag fick i kikaren? Annika! Tommy! Nej, vad är det här nu då? Det kan ju bli översvämning i hamnen om ni fortsätter så här. Annika, har du ont i magen eller? Det är därför att du ska resa. Adjö, kära Pippi, du från oss far. Men kom ihåg att du har trogna vänner kvar i alla dagar. Sannoliken, tror jag inte det var på rim alltihop. Det ska jag lära mig utan till. Och så ska jag läsa upp det för negrarna när vi sitter vid lägerelden. Nej. Nu tror jag du börjar få ont i magen du med. Jag vet. Saken är fullkomligt klar. Ni följer med till Kurre-Kurre-Duttön. Va? Ja, ni får följa med. Jag har talat både med Pippi och hennes pappa. Men glöm inte undertröjorna när ni kommer ut på havet. Hurra! Och ha varmt på er om fötterna. Oh,
Men det var inte en dag för tidigt att den där ungen kom bort ifrån stan här. Åh. Thank you.